Vi ska kika på prefix som betyder fäst framför. Och det är också ett sätt att skriva stora eller små tal med hjälp av en bokstav framför. Ni känner igen ordet mega, kilo, hekto, deci, centi och milli. Och vi ska se vad de egentligen betyder och vad de gör. 1 miljon, det är samma sak som en etta och 6 stycken nollor. Och nu vet ni att man skriver det som 10 upphöjt till 6 och man ska skriva som en 10-potens. Det här går också att utläsa som mega, förkortat stort M. 1000, det ser ut så här i tal, så här i 10-potens och betyder kilo, förkortas K. 100 skriver man ju så här. Det är samma sak som 10 upphöjt till 2 som 10-potens. Det betyder hekto och förkortas H. Sen har vi en tiondel som skrivs så. Som 10-potens skrivs en tiondel 10 upphöjt till -1. Det här betyder deci, förkortas D. Vi har en hundradel som skrivs på det här sättet, 0,01. Det är samma sak som 10-potensen 10 upphöjt till -2. Och det här betyder centi. En tusendel, 0,001, skrivs som 10 upphöjt till -3. Och det är samma sak som milli, förkortas m. Och ni har redan arbetat med prefix. Till exempel om vi har 2 kilometer. Då innebär det här 2 kilo som betyder 1000. 2000 meter är detsamma som 2 kilometer. Och om vi använder oss utav 10-potensen och skriver om det här så är det här samma sak som, jag förkortade först med K där. 2 gånger istället för kilo, 10 upphöjt till 3. Och 10 upphöjt till 3 är detsamma som 1000. Så där blir 2 gånger 1000, det vill säga 2000 meter. Så att man kan använda de här prefixen för att skriva någonting på ett kortare sätt. 2 kilometer är kortare än 200 meter. 5 kilogram. Det är samma sak som 5 kilogram. Det här är samma sak som 5 gånger. Kilo betyder ju fortfarande 1000, 10 upphöjt till 3. Vilket i det här fallet blir 5 gånger 1000. Då får vi 5000 gram. 5 kilogram är ett kortare sätt att skriva 5000 gram. Vi kikar på 8 millimeter. Som är samma sak som 8 millimeter. Vi har förkortningen där. M millimeter. Och det här är samma sak som 10 gånger. 8 gånger 10 upphöjt till -3 som milli betyder. Och då får vi 0,008 meter. 8 millimeter är ett kortare sätt att skriva 0,008 meter. Så att prefix används med fördel för att skriva på ett enklare sätt.